Fika! Här, kolla! Kolla, vi hittar våra bullar där ute. Var det gott vatten, Matte? Fuck you! Din jävla cola. Kolla kolan! De där är ju värdelösa nu. Fika. Vet du vad vi gör? Jag slänger en bulle efter dig när du sticker. Det här är Matte. Han ska få en bulle i ansiktet nu. Du får inte skydda ansiktet. Du får inte skydda pungen. Och du får inte skydda... Vi tar en till. Du får inte skydda någonting, okej? Okej? Okej, är du redo? Ja. Nu kör vi. En gång till, okej? Nej, men det... Var tyst. Öppna mun. Jag ska träffa. Öppna. Öppna mun. Här får tillbaka. Sa något i små. Öppna mun. Öppna den. Ja, större för fan. Vänta. Aldrig. Jo, sista gången. Kom igen, öppna Okej munnen. då. Öppna den. Öppna så stort du kan. Vart är den andra bullen? Fan, läppen bedövades. Bedövningsmedel. Bedövningsbullen. Nej, varsågod.